Det här är Evelina, Sara, läget och Karl. De jobbar alla deltid inom Försvarsmakten. Jag heter Sara Åkerblom, jag är 24 år. Jag jobbar på Swedavia Arlanda flygplats med kundservice. Och jag är även anställd som deltidssoldat på ledningsregementet i Enköping. Jag heter Evelina Hedskog, jag är 33 år gammal och jag jobbar med marknad och försäljning på Saab. Och reservofficer med placering på marintaktiska staben. Jag heter Karl Ringberger, jag är 25 år och jag pluggar till civilingenjör. Min målbild är att jag är projektledare en dag och jag ansvarar för många människor. Det är mycket likt det som jag har just nu i hemvärnet. Ett jobb i Försvarsmakten är som vilket annat jobb som helst, men bara nästan. Hos oss har du unika möjligheter att kombinera militärt engagemang på deltid med en civil karriär eller studier. Som deltidssoldat eller reservofficer varvar du ditt vanliga jobb med övningar och vidareutbildning i allt ifrån några dagar per år till några månader om det rör sig om en insats. Och dessutom är ett engagemang i försvaret en merit som uppskattas av arbetsgivare. Det finns ingen typisk dag på Saab. Jag jobbar med marknad, försäljning, affärsutveckling. Det är mycket resande, det är mycket ut och träffa kund. Ibland är det extra roligt. Det kan vara om det är man är på en mässa och kanske har en ny produkt att visa. Hi everyone and welcome to this presentation on the 9LV Combat Management System. Det bästa med att vara reservofficer är att man får utmaningar och erfarenheter från två olika arbetsplatser. Och att man kan ta med sig någonting ifrån försvaret till sitt civila jobb och tvärtom. Vi vinner nog alla på att då och då ta sig ur de ekorrhjul vi jobbar i dagligdags och få nya perspektiv och intryck för att göra ett bättre jobb. Och i fallet Evelina så har det här varit positivt för oss. En vanlig dag på Swedavia är väldigt varierande. När man ska hämta ett ensamåkande barn så har vi bestämt en mötesplats. Hej, hej! Du ska resa själv? Ja. Och sen går vi tillsammans genom flygplatsen till rätt gate. Ja, hej då! Jag ser stora vinster i att Sara jobbar både på Försvarsmakten och hos oss. Vi vill ju gärna bidra till olika typer av samhällsnytta. Det här är ju en del av det, att hjälpa Sara till den här möjligheten. Men jag ser ju också stora vinster i att hon kan bidra med de erfarenheter hon får hos Försvarsmakten in till oss här på Swedavia. Så, då har vi flygvärdinnan här borta så kommer hjälpa dig att hitta din plats. Hej då! Deltid inom Försvarsmakten innebär personlig utveckling för dig som individ, som lagspelare och som ledare. Samtidigt som du kan göra skillnad för andra utan att välja bort en civil karriär. Att vara radiolänksoldat innebär att man klättrar på hög höjd, sätter upp antenner i torn och mast så att man får kontakt med varandra via länk. Mitt jobb är väldigt viktigt just för att vi sätter upp kommunikation så att andra enheter kan kommunicera med varandra både innanför och utanför Sveriges gränser. Från Cesar Quintus. Ta stridsställning. Kom. Som plutonchef så har jag ansvar för upp till 42 soldater. Och min uppgift är att leda dem i de uppgifterna som hemvärnet har. Hemvärnet har väl två sidor. Den militära delen, den är till för att bevaka och skydda samhällsviktiga objekt. Som en flygplats eller ett elkraftverk. Och sen så finns de civila åtagarna. Om det brinner någonstans i en skog eller om det är översvämningar, ja, men då finns vi där och hjälper till också. Under en övning så kan min roll vara att sitta exempelvis i den här ledningscentralen och då har som uppgift att följa en viss del av våra marina förband. Det kan vara ett antal fartyg till sjöss som jag behöver veta exakt var de är någonstans. Hålla koll på vad de rapporterar tillbaks till oss. Och det lägger man sedan in i den stora marina lägesbilden. Svar ja. Fienden finns mitt mellan de två nästa byggnaderna. Eftersom jag är med en insatspluton så har vi två obligatoriska övningar per år. Och utöver det så har vi ju en massa övningar. Men om det inte fungerar med plugget så kan jag då skippa dem. Så för mig har det fungerat jättebra att plugga och vara med i hemvärnet samtidigt. Att vara anställd både i försvaret och på Swedavia, det är väldigt varierande. Det är väldigt kul att kombinera sitt civila jobb med att jobba några veckor om året i Försvarsmakten. Här i Försvarsmakten så lär man sig att jag kan mycket mer än vad jag tror att jag kan. Jag kan vara uppe längre när jag är trött. Jag kan vara ute längre när det är kallt. Man kan inte gå in och värma sig. Man får vara ute och så. Och det är
det klarar man även fast man inte tror det. För mig är det viktigt att vara reservofficer på det personliga planet för att det är roligt och det är utvecklande att vara här. Det är en utmaning varje gång. I det större perspektivet så hoppas jag att den tid och energi jag lägger här kan bidra till att vi löser våra uppgifter på ett bra sätt och att det faktiskt gör skillnad att man engagerar sig. Jag jobbar ungefär 4-6 veckor inom Försvarsmakten och det passar mig väldigt bra just för att det är variation gentemot de arbetsuppgifterna jag har på Swedavia. Jag tycker det är viktigt att man hjälper till och ger stöd åt samhället på många olika sätt. Och för mig är det att vara med i hemvärnet. Övningen avbryts. Återsamling, parkeringen. Slutkom. Så oavsett om du redan har ett jobb eller om du studerar, ger deltid inom Försvarsmakten erfarenheter du har nytta av, både i karriären och i livet.